Real Heart. Den tittade jag på senast den 14 i femte, så det är inte så länge sedan. Då sa jag att nu börjar det bli lite väl optimistiskt och lite väl överköpt. Och det var ju faktiskt, ja, det var ett bra tag sedan. Då tyckte jag redan här att det behövs en rekyl innan vi ser nya uppgångar. Var det verkligen den 14 i femte? Ja, det har jag skrivit. Det var det säkert. Det ser vi att det var ju inte något bra tillfälle att ta hem någon vinst. Men däremot så sa jag att det var svårt att jaga priset. Kursen har fortsatt upp. Här har vi fått en... jag tror faktiskt inte att det var den 14 i femte, om jag ska vara helt ärlig. Men det spelar inte så stor roll. Jag kan titta när det var. Nu handlar det absolut inte, vill jag punktera, om när man har och tittar på teknisk analys, så handlar det absolut inte om att få rätt, utan det handlar på, nej, den senaste, om jag tittar på den här.